Lurvas? Ja? Du är ingen katt. Nej. Precis, så säger inte Mew då. Dixie, mm? Du har ingen mustasch. Jag vet. Jag har ingen katt och du har ingen mustasch. Och? Hagapam! Jag kan också... Hagapag. Jag kan också gå med mig. Jag kan också. Gud som fan. Alltså, vet du vad det enda jag vill att jag ska göra är? Nej. Du ska få se vad det är jag vill att du ska göra. Stay away from me. Stay away from me. Are you sure? Yeah. Stay away from me. Oh.